I början när jag pluggade på universitet, anledningen jag gick in till ingenjörsutbildning var att jag gillade matte och fysik. Och sen när jag började jobba på produktion och på kontoret, det började bli väldigt intressant att bygga grejer. Och sen så ja, när jag flyttade till Sverige visste jag redan att ja, jag har stor intresse för den här branschen, så jag vill fortsätta på i samma bransch. Ganska ny på branschen. Jag kan säga allmänt branschen behöver mer kvinnor och sen lite blandning, att kanske vi invandrare om vi kom in i branschen, om det är någonting kan fixas, till exempel samma sätt som vi har kommit in genom korta vägen genom arbetsförmedlingen, sånt möjligheter. Och branschen behövs lite blandning av kvinnor, tycker jag. Ja, det är väldigt spännande och roligt att få den här chansen. Och jag vill bidra om, jag gör mycket för att hjälpa andra kvinnor, som sagt, att komma i branschen och invandrare framförallt. Jag känner kompisar som har pluggat i något annat land och kom till Sverige. De tänker att det är omöjligt att komma i byggbranschen framförallt. Så ja, jag ville bara göra att de kan också. Så. Ja, det är ju svåra tider, men det kommer gå bra, tycker jag, med vaccination. Och om vi följer Folkhälsomyndighetens rekommendation, det kommer bli, ja, tiden kommer bli över. Och sen vi kommer gå till en bättre tid, ljusare tid. Så det kommer bli som tidigare, tycker jag.